allt är svartvitt utom kanoterna. Så. Så. Nej, jag får inte göra något ännu. Nu får jag göra något. Player 1. Jag. Så. Start tournament. Men jag får ju överhålla. Det du ska ha gått igenom när du ska ha gått långsammare. Hurra! Okej, den här är svår. Men det gick. Det var något nytt. Jait! Hurra! Nu tycker jag faktiskt att jag ska öppna en bild på en random Land Rover bara för att det är kul. Va? Jag klagar. Men om du inte vill det då? Nu vill du det! Men jag klagar, var 20. En Land Rover som var liten. Bilder. Bild. Bra. Det bästa av allt med de där bilderna är att jag inte har någon copyright, så ingen kan klaga på mig ifall det är någon som filmar det här med någon dold kamera eller någon. Hit the ball! Ball in play! Hit the ball! Ball in play. Hit the ball! Vad ska jag göra nu? Det kanske finns något påskgodis efter att det kom idiot efter påsk. Jag kan ju äta upp allt nu. Eftersom det inte kommer några fler idioter hit och kräver godis. Vad jag gör nu? Hönus? Jag visste inte det fanns hönus här. Vem har satt dem där?
It's not on my hands. Vem är det som har målat mina soffor vita? Det var inte jag. Vad ska jag göra egentligen? Jag har ingenting att göra. Den där funkar inte. För att den är idiotisk. Jag är nej. Inte det åt. Nå ja. Nu börjar det likna nå. Hurra! Ge den där lite. Mord! Det gick ju liksom jättebra. Nu är jag trött på dig. Yes. Okej. Vad ska jag då hitta på? Jag tror jag öppnar den filen. Nu redigerar den lite. Kan man typ rita på den? Vänta, man kan sätta på filter. Så, och så sätter vi 100% på original. Men nu vet jag exakt vad jag ska göra. Öppna i Paint. Kan man inte öppna? Öppna kanske. Öppna med Paint. Så vill jag ha den grön. Hurra! Jag vill aldrig mer se den där konstiga saken.
Nu ska vi se. Men titta, har jag fått kilo? Det var något nytt. Varifrån har de kommit? Kanske någon av de där idioterna som kom och, och krävde påskgodis. Ställde de här. Det fanns ju några idioter som inte hade kort. Synd bara att det inte finns något snö kvar, typ, nästan. Och så gav de inga stavar heller. Vilka idioter. De kom säkert från Sverige. Jag undrar vad jag ska hitta på. Det finns inte roligt att göra på datorn. Jag tror jag ska städa i rummet. Jag börjar under sängen. Jag boxar under sängen. Finns det fån här nu också? Jag trodde det bara var höns. De där är ännu mer idiotiska. Jag vill inte säga dem något mer. Det gick ju jättebra. Så säger jag i alla fall inte ut ur det fönstret. Det är ett större problem. Så. Superklanten. Men en cykel. Det var definitivt inte här för en stund sedan. Den är extremt full så jag sticker härifrån. En fisk. Den här ska bli min lunch.
Points till Xbox finns där. Jag tror det är här. Var det? Nej, men så, nej, så, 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 så då. Men dumma fisk. Nu måste monster under sängen vara borta. Bäst att gå och kolla. Det står inte och väntar utanför dörren. Nu vet jag exakt vad jag ska ha på hitta på. Det är ganska sjukt att hoppa i andra sängar. Vänta, jag måste kolla en sak. Vänta. Detta är episod 0. Alltså kommer den första riktiga episoden nästa vecka. Vi kommer att släppa episoderna på lördag varje vecka. Men den är högst upp på, den är på populäraste videon. Heja mig! Minst populär, det är episod 23. Det är fysiskt arbete, det är roligt att titta på. Jag klagar.
Har jag en Land Rover på mitt skrivbord? Det här är inte märkt, men usch vad nice bil. En sån ska jag ha. Vänta. Är inte det typ jag? Nej, vänta nu. Det är gubbtrattarna. Och jag är gubbtratt. Okej, då är allt bra. Jag är med, jag är bäst. Vad händer om man trycker på äsk? Vad händer om man trycker där? Appen försvann. Intressant. Postar och stänger av datorn då. Come on.